Innan stationen blev till, i ett gammalt hus, ett typ 20-tals trähus. Hoppets gränd hette gatan, och det var alltså på riktigt ett jävligt fint gammalt hus. Men och vi var tvungna att flytta för att de skulle bygga den här stationen och Botniabanan alltihopa, och det var väldigt sorgligt såklart. Och det är väldigt kluvet allt det där, för att jag menar, Botniabanan är liksom, ja men det är ganska bra att man förbinder, det är lättare att ta sig runt i Sverige och lättare att komma hit liksom, geografin liksom, att det är bra på det viset. Och samtidigt så är det här med dragningen över fågelskyddsområden och att liksom ett jäkligt fint, det var ett jättefint kvarter här med många gamla hus som liksom var tvungna att rivas. Så jag är väldigt kluven liksom, fast alltså det är som så här, det är ett speciellt ställe på det viset. Sen tycker jag att den här stationen är väldigt snygg. Så ja,
Patti Smith på Cirkus har jag sett en gång, och det var jävligt speciellt. Det var väldigt, hon var jävligt bra. Och jag vet inte, det var bara väldigt bra musik, bra energi.